Jag skulle nog rekommendera alltså att man tar kontakt med den lokala brukshundsklubben och går valpkurser. Med en erfaren instruktör som lär dig hur du ska hantera hunden, för det är det handlar om. Det tror jag de flesta gör idag, för att det är så roligt att träffa andra som har valp också. Men det ska man definitivt göra. Och även om du har haft hund i 30 år och tycker att du är hundexpert och allt det där, så är varje hund, varje valp är en individ. Så att för valpens skull så ska man ut i världen och också gå på valpkurs. Valpkurserna brukar ju inte ställa så stora krav, utan det är ju mer en social grej. De får träffa andra valpar och lära sig lite hundspråk och att man har kontakt hund och matte husse emellan, även när det är annat som rör sig runt omkring. Det är bra att kunna träna i grupp. Man får mycket bra tips från andra. Plus att hunden får lära sig träffa andra hundar också. Man kanske inte bor så att man har så mycket hundar som den kan träffa till vardags. Och då är det ypperligt.